Jag har det så bra, allt en kvinna kan ha. Ett rart litet hem och en präktig man. Det finns ingen så duktig pappa som han. Jag har det så bra, allt en kvinna kan ha. Och alls inga tråkiga scener och gräl. Var morgon så kysser min man mig farväl. 4:55 tar han T-banan hem. Och 20 minuter därpå så står han här i vår rara och trivsamma vrå. Och ändå blir jag så rädd för mig själv när jag tänker på Gaskarl. Han kommer hit en gång i månaden och luktar sprit. Han är stor och tjock, håriga nävar och luktrock. Han har sånt rysligt sätt och saknar etikett. Petar sig i näsan och säger: det är från verket, hur har vi det med poletten, lilla frun? Då blir jag rädd. Det suger i bröstet, jag blir ängslig. Jag blir knäsvart, sömnig, tung. Jag vill falla omkull. Jag blir så rädd när jag tänker på att min man aldrig får mig att känna så. Jag har det så bra, allt en kvinna kan ha. Ett rart litet hem och en präktig man. Det finns ingen så duktig pappa som han. Men det hjälper inte. Jag blir rädd i alla fall när jag tänker på elektriska karn. Han kommer hit en gång i månaden och luktar sprit. Han är så otäck så, stirrar så konstigt och klampar på. Han luktar också svett och saknar etikett. Och säger: det är från verket, hur har vi det med proppen, lilla frun? Då blir jag så rädd, för jag har det så bra. Allt en kvinna kan ha. Ett rart litet hem och en präktig man. Det finns ingen så duktig pappa som han. Jag blir också rädd när sopåkan kommer och väsnas med sin tunga. Han kommer hit en gång i veckan och luktar öl. Han är så slarvig så, skrynkliga byxor med fläckar på. Han har sånt rysligt sätt och saknar etikett. Och säger: det är från verket, hur har vi det med avfallet, lilla fru? Då blir jag så rädd. Jag blir orolig då. Jag skakar i kroppen och tänker på om min man ändå fick mig att känna så.